Välkommen hit allesammans till Limbus julnötter. Vad vore julen utan musik? Ja, inte mycket. Håller ni inte med om det? Det tycker i alla fall jag, och därför så har jag vikt dagens program i musikens tecken. Vi kommer att få träffa en ny musikalisk stjärna som precis har tänts på vår himmel. Och han kommer in här. Välkommen dagens gäst, Judas! Tack. Tack. Ah, vad roligt, Judas. Trevligt att vara här. Ja, vad kul att se dig. Ja. Vad är det som för dig hit idag? Jag var ute och gick här och jag såg ljuset. Jag dras till ljus. Åh, som en mygga då? Ja, som en julmygga. Ja, det är fantastiskt roligt att du kom hit i alla fall. Vad är det du vill visa oss här idag då? Jag har gjort en jul-CD. Det är en kassett, Judas. En julkassett. Ah, härligt att se. Ja. Hur många låtar är det på den här? Det är 2,5. 2,5 låtar på kassetten, ja. Och vad heter samlingen här? 7 höga hästar heter den. Bra, då har vi titeln klar för oss där också. Det är fantastiskt. Ska vi göra så, Judas, att vi lyssnar på ett av de här 2,5 spåren här? Ja, det kan vi göra. Då lyssnar vi på det första här. Jag ligger naken i kosmos. Tomten har rakat sig. Ja, Judas. Visst var det bra? Hur tänkte du här? Jag tänkte inte alls. Det är väl så som stora skapare får fram bra produkter, antar jag. Vill du att jag ska spela en låt? Åh, blir det livemusik här inne också? Ja. När skrev du den här låten? Den skrev jag när jag gick här ute och såg ljuset. Åh, en improviserad låt. Vilken ära. Låt höra, Judas. Var är du? Var är jag? Hur ska jag komma hem? Bra! Vad roligt! Det var nog en av min bästa jag gjort. Kul att vi fick lite live. Det är så sällan man hör livemusik nu för tiden, det tycker jag ändå. Ska vi ta lite lyssning på det andra spåret också? Ja, kan vi göra. Då kommer den här. Varsågoda. Grisarna gnäggar. Blommorna nyser. Vattnet porlar. Och dör. Jaha. Judas, det var ju... Det är en av mina bästa låtar jag har gjort. Jag förstår. Judas, vad, hur ser framtiden ut? Den ser ljus ut. Ja, för att du dras mot ljus, det är klart. Jag förstår hur du tänker där, Judas. Men... jag känner att jag har ett visst ansvar här, och jag måste nog säga, Judas, att det är inte särskilt bra det här du gör. Är det inte bra? Nej, jag tycker inte, alltså den här kassetten, nej, jag... Köpa den för 500. Nej, jag vill inte ha någonting med det att göra, och som sagt, jag måste vara ärlig mot det, jag har hört betydligt bättre. Har du det? Det har jag gjort. Ja. Så det är... Ja, det är bara att skita i det här då. Nej, du behöver inte. Det är bara att strunta i det här. Judas! Vi struntar i alltihop. Jag kommer back nästa år.
så kan du få det här. Ja. Du kan få det här som juldekoration. Ja. Jag kan lägga det här bara så här. Ja. Så blir det vackert. Ja, ja, det är alltid roligt. Jag går nu. Ja, mot ljuset, Judas. Ja. Jag hoppas verkligen att han kommer tillbaka nästa år med sin comeback ännu starkare och fler hits än 2,5 där. Jag hoppas att ni har tittat på hela dagens program, och om ni lyssnar på detta så har ni det, då vet ni om att ni har det. Både jag och Tomtetofsen hälsar er hjärtligt välkomna imorgon igen. Tack och hej!